applicare Clock e Gurna, cominciamo. Clock e Gurna. Non basta. Devo regolare. Nej. Ja. Klockegården är Lidingö. Ja, alla är Lidingö. Ja. Och därför har vi likadana tröjor. Ska du lägga ut på YouTube? Jeppe vill det. Jeppe vill det? Ja. Oh my god, jag är det. Oh, fuck. Är det Jeppes telefon? Nej, det är mitt. Tänk om de skriver tillbaka. En lång och tjock. Hugo, vill du hålla och kolla ditåt? Håll den och luta den. Du har skakat mig nu. Nej. Jag hade skakat dig lite. Nej. Bratsen! Om jag håller ut kort i telefonen och du får filma bra. Jag ser inte. Så. Eller nej, hur går du för? Sluta. Du bara gör så där. Jag bara. Nej, för jag fick inte upp den. Hallå. Och du skakar den. Nej. Men kolla, okej, men filma. Hur går det för hålla då? Jag ska öppna. Jag bryr mig inte om det. Jag bryr mig. Ser du? Och saft. De leder med 2-0. Leder vi med 2-0? 2-0? Alltså hur går det? Du är så jäkla dålig på filmen. Du är bra. Om du välter då är du död. De är faktiskt fett dåliga. Nej. De är sämst. Tänk om Victor skulle göra mål. Alltså, shit, för du är bra på att filma. Jag vet. Du är egentligen kameramannen. Bra, Axel! Vilka skills!
lovat. Nej. Jag, hur kan du ligga ner? Lägg dig där, lägg dig där. Så på produktionsplanen så finns det brandbilar man kan få komma och kika lite grann i. Vad sa du? Två. Icke sponsrad av Gadelius. Icke sponsrad av Gadelius. Icke sponsrad av Hertz. Icke sponsrad av Klubb. Inte sponsrad av social. Inte sponsrad av något av det här. Inte sponsrad av allt. Nej, vi har köpt allting. Okej, men nu ska vi gå in. Vi ska gå till. Vad sa du? Ja, det var gratis. Vad leder de med? Okej, vi ska dra till brandbilen. Varför är det? Okej, vi ska nog dra till den brandbilen. Jag ser inte mer. Jag tror man får sten. Alla ska upp. Ja, jag har inte. Här. Du, din kork. Mm. Hata korkar. Det är så upp ni då. Vadå? Du skulle ha gått ner. Kom igen, gå med. Ja, det är bra. Kommer du, Chris? Ja, vi ska byta! Hur ska man gå förbi? Vilgård, inhoppa! Kom igen! Emil, eller det? Kör, Viktor! Det här! Jag ska spela matchen! Icke sponsra! Icke sponsra! Bra, Sven! Plan. Nu drar vi till brandbilen. Det är bara småbarn här. Det är ganska mycket. Alltså. Ja, det är ganska. Man ska döma och åka ner. Om man åker ner, då drar man direkt. Här. Här är lite såna här grejer. Till brandbilen som behöver. Här är så här yxor och dem. Det här är grejer. Nej, du kan titta in. Det går bra. Här bak sitter rökdykarna. Och så gå in där det brinner. Här är det så bra. Och här är det alltså. Ja, hur går vi då till andra och sätter oss där innan? Hur ser du? Ja, men hur ska vi inte dra in till det där? Hugo, vi ställer oss lite i kan. Ja. Några några bävrar för det brann på vår hike på scouterna. Då fick de åka brandbil. Vilka? Bävrar medan vi fick gå med fett tunga ryggsäckar. Ett orättvist.
Ja, kan jag inte prova att sitta framme? Kan vi inte prova nu? Ja, men snart. Jag måste bara prova. Nu ska vi gå in i en brandbil och sätta sig. Ja, då ställer vi den där. Ingen ska ta den. Is this the new one that you're doing? Hugo, sätt dig. Jag måste vara. Hugo. Oj, nej. Vänta. Hallå. Skickat mig på Snapchat. Nej, men jag... men man kan... Ja. Och det är ju stegen. Den är 30 meter hög. Ramla ner där. Det är Ida. Nej. Hugo. Nej, nu filmar du, Hugo. Vad kör du? Filmar du. Varför ska jag filma? Filma bara så här. Håll den mot mig. Kolla neråt där. Ser man bara... Nej, ni... Jo. Okej, nu kör vi igen. Nej, ni måste gå och tappa. Nej, det var nära. Vi ska kolla in här. Här är alltså en isbana. Man bara tappar mobilen. Jag är samma. Kameramannen. Okej, bara filma. Nej, det är det man inte behöver, och det är väl så som det alltid har varit, men det går att göra så. Ska vi göra det inne på plan? Tror på var? Ja. Helt säkert. Ja. Det är ju bra. Nu ska jag alltså bara... Så här. Oj! Här är nice. Vadå? Jag skämtar bara. Fan! Det går inte att låsa. Nu tar jag den där. Nu slänger jag min pant. Det finns en pantsak. Hej då! Det här... Okej, men vad ska vi dra nu då? Vi gör lite roliga saker då. Vi gör lite roliga saker, Hugo. Coola. Roliga. Mm. Jag mot en vägg. Var det? Hugo.